Vi ska ta upp Sebastian Heimfors. Det är en herre som har stor erfarenhet inom e-handel som ska svara på lite slutgiltiga frågor inom det här området. Välkommen upp Sebastian Heimfors på scen. Välkommen. Tack. Du har varit e-handelsansvarig på Stadium, Polan och Pyret och nu på... Och nu jobbar jag på Boomerang som IT- och affärsutvecklingsansvarig. Mm. Du har ju fått gehör från ledningen och ser ju naturligtvis en väldigt positiv effekt på det. Hur kommer det sig att ledningen på många större verksamheter kan vara det största hindret många gånger för de här e-handelsentusiasterna som vill driva igenom sina idéer? Jag har ju inte personligen upplevt det kanske som ett hinder, och både att starta, driva och utveckla e-handel har ju de organisationer som jag har erfarenhet av har ju kommit från högsta ledning. Däremot så när projektet väl är lanserat och så vidare så handlar det om att fortsatt förankra det här i organisationen. Och precis som vi har hört här under förmiddagen så tenderar ju, om man kliver in i en befintlig organisation med befintliga processer för en annan typ av försäljning, så påverkar ju det här väldigt många processer i företaget och blir väldigt omfattande och komplext. Mm. Berätta hur dina senaste uppdrag har gett dig förutsättning att göra det du tror på. Hur går du tillväga? Hur gör du? Ja, det är ju viktigt att säga att man är ju inte själv i det här sammanhanget egentligen, utan det är ju logistikchef, marknadschef, IT och ja, återigen så tenderar det ju väldigt många olika processer, men det är väl just att ständigt påkalla den typ av affärslogik som påverkas av e-handel. Allt utifrån kampanjhantering till självklart så tror jag och många med mig, och det gjorde många inom företaget också så att säga, att e-handel och den digitala närvaron påverkade självklart den fysiska handeln också och de övriga kanalerna man hade. Men en stor del av det var ju väldigt svårt att mäta. Och jag tror återigen att ju mer affärskritiskt e-handel kommer att bli, återigen så kanske vi är fortfarande i begynnelsen och står det ungefär för 5% av detaljhandeln när man är uppe på en snarare 5-10 eller 15% eller vad man nu kommer hamna för någonstans, då kommer vi få ett annat gehör också, det är jag helt övertygad om. Mm. Och hur ska man få, man vill ha gehör, men hur ska man få upp intresset också hos ledningen för e-handel? Jag tror att det gäller att vara väldigt tydlig med affärsmål och de nyckeltal och i det här fallet så är det lite nya nyckeltal, och där tror jag återigen då att testa och använda sig av besökarna just för att få fram vad den målgrupp som man själv har, för här är det ju väldigt individuellt och det finns inte så mycket rätt eller fel, men just att våga testa och det tror jag är jätteviktigt. Mm. Sitt kvar, för vi ska ta några snabba frågor med några av våra elever som vi hade på Nordic E-commerce Academy, för att det var första gången vi hade den här utbildningen med en e-handelsutbildning för e-handlare som redan jobbar i en e-handelsverksamhet eller som ska starta en e-handel. Och det var väldigt intressant, för det kom igång så otroligt mycket diskussioner och ett informations- och kunskapsutbyte som jag inte har varit med om, i alla fall inom e-handelssammanhang, och jag har jobbat mycket med e-post. Vi ska titta nu. Det var 17 elever och under 8 dagar så har de träffats, och nu är det bara några av dem, vi festade igår kväll så det är inte så många. Men det var 17 elever som har träffats under 8 dagar och det har ju varit 2 dagar i taget då, och det är representanter från både stora e-handlare och mindre e-handlare, och vissa har inte ens startat någon e-handel. Hur har det varit att träffa så många som arbetar med e-handel? Det har varit jätteintressant. Jag måste säga att det har gett mig mycket större förståelse för hela vår verksamhet, alla olika delar inom det, och har gett mig lite mer styrka i att faktiskt kunna ifrågasätta varför vi gör på vissa sätt ibland. Mm. Oskar? Jag tycker det har varit värdefullt att bara utöka nätverket. Få en ganska bred bild av de olika problem och frågeställningar som andra står inför. Det är ganska olika att det är olika förutsättningar och olika problem när man driver en liten e-handel eller man driver någonting större i en stor verksamhet. Så det har varit jättebra. Vad hämtar ni inspiration och idéer för er e-handel, Magnus? Jag skulle nog vilja säga att man måste börja titta lite mer över branschgränser och liknande när man tittar. För oavsett om man pratar resor eller hemelektronik eller biljetter så ligger de på väldigt olika nivåer. Och
jobbar på väldigt olika sätt och ser väldigt olika ut, så att man kanske ska börja inte bara titta på sina närmaste konkurrenter inom samma block, utan faktiskt börja titta på, det är mycket det vi försöker göra nu i alla fall, att titta på andra också som kanske inte man inte har tittat på tidigare. Sen har det ju pratats mycket om, man läser mycket vad andra säger på internet, på forum och så vidare. Men där var det några som inte sitter här nu som har efterlyst att vi andra som har mer erfarenhet av e-handel ska bli mer positiv på de här forumen. Så att man kan hjälpas och hitta lösningar tillsammans. Men om vi frågar då, vad hade ni behövt för att genomföra det ni tror på inom e-handel? Vad hade vi behövt? Jag är ute som konsult hos många olika bolag, och det jag tycker man ser ofta är att det saknas en förståelse från ledningen eller liksom från högre nivåer för vad som krävs. Det finns jättemycket kunskap hos de som faktiskt jobbar med handeln på företag. Men jag undrar, det kanske ni kan göra på Nordic E-commerce Knowledge, försöka få ut det. Och sen är det så att vi pratade mycket om att flera av er har skjutit upp e-handelssatsningar eller projekt inom e-handelssatsningar. Och där var en elev som sa att experter beskriver ofta projekten så avancerade som man skräms. Och sen hade du en teori där, Jakob. Ja, alltså för att titta på oss själva så startade vi vår e-handel på 2 månader bara. Så att en naturlig följd av det blev att vi fick skjuta upp en del projekt. Så att mer tid. Och Sebastian, du skickade ju en av dina elever på utbildningen. Vad gav det er? Förlåt? Vad gav det er att skicka en elev på utbildningen? Men det har gett jättemycket. Dels utifrån ett inspirationsperspektiv. Sen handlar det ju väldigt mycket om att det här är ju en bransch i ständig förändring. Så att det handlar om att ständigt ta till sig ny kompetens och ny information. Jag tycker vi har trummat det många gånger nu, men vi ska prata mer och öppna oss mer, så händer det grejer inom e-handel helt enkelt. Tack så jättemycket för att du kom. Tack. Till alla eleverna. Tack så jättemycket för den här tiden. Det är jättesorgligt att det är slut nu, men det har varit en fantastisk tid. Det stora applåd, Sebastian och eleverna. Tack.